Andrea var maka till Ludvig Nilsson som drunknade den 5 mars 1930 tillsammans med fyra andra fiskare. Sex flickor, Agda, Judith, Eva, Asta, Greta och yngsta flickan Inga-Lill, som då var tre år, blev faderslösa och Andrea blev ensam försörjare till dessa. Det fanns då inga sociala förmåner av något slag, ingen änkepension eller barnbidrag. Tre av Andreas bröder var fiskare, så man kan förmoda att fisk var en stående rätt i hushållet. Två tunnland sandjord, en ko och gris samt 25 höns bidrog också till försörjningen. Det var inte för nöjes skull som Andrea öppnade sitt hem för semesterfolk i den lilla stugan och med det var hon en av dem som lade grunden till Hallands turistnäring. Som mest var det 30 matgäster som betalade 1,50 om dagen för maten. Det var frukost, middag, kaffe och kvällsmat och den som även ville ha sängplats fick betala 2,50 per dygn. Andrea dog 1976, 91 år gammal.